Testbilden, ja. Det var den vi skulle tala lite om nu. Om hur ni ska kunna utnyttja den för att få bästa möjliga mottagning på era apparater. Vi har ju haft såna här program förut. Men hur det nu kommer sig så växer den stora tv-familjen för varje dag. Och det finns nytillkomna som kanske behöver en del elementära råd för att få ut bästa möjliga resultat av sin inställning av sin tv-mottagare. Ska vi till en början säga det att det är tekniska i en tv-sändning är ganska svårbemästrat. Det kan hitta på hända saker och ting även på den här sidan rutan. Ja, sidan, ja. Som sagt, det kan ju hända saker och ting. Efter, det var ju oturligt att det här skulle inträffa just nu. Men det är ju en klen tröst att ni bakom tv-apparaterna inte kan göra någonting åt det här. Nå, skämt åsido, vad ska nu en testbild egentligen vara bra för? Den frågan ska vi ställa till televisionens tekniska driftsledare Gösta Riback. Jo, så du, den sänder vi ut för att ange för tittarna den bildstorlek som vi kommer att ha under sändningen. Och även ljusomfång anges i den testbilden. Så det är alltså viktigt att man har testbilden riktigt inställd för att man ska få med ut av hela kakan, så att säga, när det sänds på riktigt. Ja, just det. Det är väldigt viktigt, för annars så kan ju en del skäras bort till exempel eller så. Då, om vi skulle se hur det verkar, om vi skulle stå på en av de här apparaterna. Ja, det är väl nästan det lättaste i det hela. Ja, det brukar vara det. Det är inte någon svårighet. Möjligen man kan säga där är ju att knapparna sitter lite olika på olika mottagare. Mm. Men en sak kan jag säga i det sammanhanget, att viktigt är att man slår på mottagaren i god tid före sändningen. Åtminstone en kvart, en halvtimme ska det kanske egentligen vara. För att mottagaren ska kunna stabilisera sig inuti. Då kan vi väl passa på att tala lite grann om antenner nu medan vi väntar på att televisionsmottagaren blir varm. Det finns ju många typer och det är ett ganska kinkigt kapitel. Ja, det här med antenninställning och de fel som kan uppkomma med dålig antenn, det här med spökbilder och så, det är så pass komplicerat så att det får vi nog ta upp i ett annat program, tror jag. Utan låt oss istället gå in för att ställa in en ordentlig bild, och det man då börjar med, den ratt som man då börjar med, är väl kanalratten, kanalinställningsratten. Det vill säga den ratt som motsvarar våglängdsinställningen på en vanlig ljudradiomottagare. Den är ju numrerad, graderad från vanligtvis 1 till 10. Men det kan jag kanske säga att det gäller europeiska mottagare. Men vid amerikanska mottagare till exempel, där har man en annan indelning, så att det går från 1 till 14 eller något dylikt. Den ratten sitter här på den här mottagaren. Till exempel kanal 4 motsvarar det som sändaren här i Stockholm sänder ut på. Kanal 9 har vi i Göteborg, liksom i Gävle, och kanal 5 har vi i Norrköping. Vid kanalinställningsratten sitter fininställningsratten, och inställningen utav den tror jag vi tar om en stund. Man börjar med att ställa in den så att den överhuvudtaget det blir någon bild i mottagaren. Ja, sedan är det klart att börja titta på bilden, men här i television har vi lite svårt för att titta direkt på en mottagare, och därför så har jag gjort en liten modell. Med vars hjälp vi skulle kunna demonstrera hur man ställer in de olika rattarna på mottagaren. Här är testbilden så bra man väl praktiskt taget kan få den. På den här är det 4 saker som en vanlig tittare ska känna till. Det är dels den här cirkeln, stora cirkeln. Det är dels de här ekrarna.
dels gråskalestegen och dels pilarna som ligger i nederkant. Kan hända att det syns så bra här i bilden. Och här i sidorna, även där. Som anger kanten på bilderna. Kanten på bilden som vi sänder ut. Låt oss titta på en bild som jag tror att ni först får den när ni startar er mottagare. Så här skulle jag gissa att bilden först ser ut hos er. Är den så här, så är linjehållningen felaktig och måste justeras. Bilden måste liksom retas upp. Och ni får efter uppretning en sådan här bild. Bilden är nu uppretad, men står kan hända inte still för det, utan åker uppifrån och ner, åker sorts hiss, bläddrar. Då är bildhållningen inte riktig utan måste justeras. De här rattarna, bildhållning och linjehållning, sitter ju oftast kanske bak till på mottagarna. Så här kanske inte bilden ser ut när ni har justerat linje och bildhållning. Troligen är höjden eller vidden på bilden inte den riktiga. Vi kan förbise det här ett tag och titta på det rattar som man härefter ska justera, nämligen kontrasten och ljusstyrkan. Det gör man bäst på det sättet att man ställer kontrastratten i ett medelvärde och sedan drar på ljusstyrkan så att man urskiljer steg för steg här på gråskalan ända tills detta näst sista steg har separerats ifrån det här sista steget som ska vara svart. Om man då får det vitaste i bilden för grått, så har man ställt in för lite kontrast. Man får öka kontrasten och göra om inställningen med ljusstyrkan. Å andra sidan, om man får för vitt, så har man ställt för stor kontrast. Man får dra ner kontrasten och göra om inställningen så att man får dels lagom vitt här och dels så att man ser alla gråskalestegen här i stegen. Då är ljus och kontrast rätt inställda. På den här bilden är höjden fel justerad. Det ser man på att det upp till och ner till är en svart kant. Här måste höjdratten, som också vanligtvis sitter bak till på apparaten, här måste höjdratten justeras så att pilarna här kommer precis under treramen. Då följer även den här kanten med. Om det då visar sig att det blir en svart kant kvar ändå, eller att för mycket av kanten här kommer utanför ramen, måste en justering ske inuti apparaten. Så du menar alltså att det finns apparater där inte alla rattarna sitter utanpå, utan att man måste ge sig in i innan mätet och vrida och grejer för att få bra bild? Ja, just det. Om du tittar till exempel på det här chassit vi har här tagit ut ur en mottagare, så har du här en ratt och här nere ser du en ratt också som man kan behöva justera på för att få bästa bilden. Ja, men
Det är ju väldigt invecklat och krångligt för en amatör att börja på böka i det där. Ja, det är inte bara invecklat utan det är faktiskt förbjudet för den som inte är sakkunnig på området att gå in i en sån här apparat. Ska tänka på att här till exempel har du högspänning på flera tusen volt. Om du jämför med nedspänningen på 220 volt så förstår du att det är ganska farligt. Nu kanske jämförelsen inte riktigt att som man kan göra. Men faran är väldigt stor där ändå. Dessutom har du här bildröret. Glasrör ju. Och det kan explodera eller implodera som man säger. Och då åker bakdelen här på röret ut som en sorts gevärskula. Plus glasbryt som kommer. Så man ska akta sig för att sticka fingrarna i den här apparaten? Ja, du ska låta bli att sticka fingrarna i apparaten helt enkelt. Du kan titta här ska du få se på gnistor. Ska vi nu titta på nästa bild här. Den visar en bild som har höjden rätt inställd men bredden felaktigt. Det ser man på att den här cirkeln inte är rund utan en oval. Bredden måste dras ut så att cirkeln blir så rund man kan få den. Det kan man mäta till exempel genom att så här mäta radien. I den leden och i den här leden. Och är det rätt inställt ska dessa radier vara ungefär lika stora. Man kan aldrig få det exakt naturligtvis. Den här bilden visar när mottagaren har fel på den vertikala linjariteten. Man får en äggform på bilden. Även så cirklarna här uppe blir ovaler under det att här nere är de ganska cirkelrunda. Man får alltså justera den vertikala linjariteten så att man återställer rundheten här upp till. Till slut återstår finjusteringen utav frekvensen. Det sker med den ratt som är vid kanalomkopplaren. Och inställningen ska göras så att man erhåller bästa skärpa. Man ser det på den här figuren. Den bästa skärpa man kan erhålla ligger något över 400 linjer, 425. Här ska man alltså kunna urskilja linjerna. Man ska dock inte gå så långt att man erhåller någon sorts reliefmönster eller till och med så att ljudet går in i form av svarta linjer tvärs över bilden. Därefter ska mottagaren vara färdigjusterad och inte några mer problem återstå. Ja, men det där stämmer inte riktigt. För det har jag märkt att om man har en perfekt inställd testbild så kan det hända att man ändå behöver hålla på och ändra på ljusratten. Är det någon särskild gång som du tänker på att du behöver göra det? Ja, det är nog framförallt när det gäller de äldre spelfilmerna. Ja, just det. När man går från äldre spelfilmer till direktsändning till exempel. Och det beror på att kopieringen av de äldre filmerna inte görs för television utan de görs för att spela direkt på en duk. Ju. Men jämför till exempel med vår egen journal. Där behöver man ju aldrig justera på ratten när man går ifrån journalen till livesändning. Ja, då får vi tacka för den här gången. Och nästa gång ni får syn på vår vackra tv-testbild så ta en ordentlig titt på den och se om ni inte efter den här lektionen kan få ännu bättre tv-bilder.